Hej allesammans, mitt namn Mattias, Martin eller vad fan jag nu heter. Och skärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till Mother Simulator. Ska vi se om jag kan bli en bättre mamma idag? Troligtvis inte, för idag så ska jag inte bara ta hand om bebisen, utan jag ska även skita, jag ska äta mat och jag måste fixa med tvätten. Alltså om ni skulle förstå vad jobbigt det är att vara en mamma, så skulle ni, aj, jag vet inte om ni, oj, nej, jag har glömt bort hur man handskas med saker i sina händer. Hur tvättar den här? Vi börjar med bebisen, fixar tvätten sen, okej? Okay? Så vi tar, ställer ner den, tvättar korken. Aj, men nej, men nej, nej, men vart tog den vägen? Vart tog den väg? Där är den. Bebisen måste vara lycklig, det är viktigt, tydligen. Nej, nej, fel knapp, fel knapp. Shit, nej, nej, fånga den, bra. Fyll på med vatten. Så, ta lite välling. I med vällingen, bort med den. Ta lite kork, sätt på en kork. Ta hela grejen och så ge till den lilla, lilla bebisen, ta den här då. Så, nu ska jag ta lite smutsig tvätt här. Och jag måste dessutom hitta vart fasen vi har våran tvättmaskin. På toaletten såklart. Hur lägger jag i den här då? In med den, så, jag måste gå på toaletten. Åh, nej, jag glömde dra ner ringen. Åh, hur skulle jag kunna veta? Okej, nu måste kolla till bebisen. Vad fan vill den? Och den vill ha sin leksak. Grön med röd... Var är röda hjärtan? Röda hjärtan. Grön med röda hjärtan. Hallå, hallå, hallå. Där. Yes, ingen jordbävning den här gången. Ta den här och håll käften. Så, tack. Kan jag få plats med all tvätt här i? Måste jag inte sortera tvätten? Vitt med vitt, rött med rött och mörkt med mörkt. Det har jag fått lära mig. Oh my god, jag börjar bli hungrig. Nej, jag börjar bli nöt. Jag börjar bli lite av varje nu faktiskt. Och nu måste jag verkligen gå på toaletten. Sitt ner. Nej, ner med ringen. Sitt. Nej, men upp med ringen. Vi måste spola. Där ja. Tack så mycket. Tack för applåderna. Nappen. Den är skitig såklart. Varför är allting i vårat hem smutsigt eller nedbajsat? Eller ja. Inte undra på att man får magproblem. Så där. Sitt ner och håll tyst. Hur fixar jag det här nu då? Jag måste i med lite tvättmedel. Shit, jag måste äta också. Det är så jag klarar fan ingenting alltså. Mat, ta korvarna med, de är bra. Kan jag hälla i lite tvättmedel här? Nej, men inte kasta tvättmedlet. Så, så. Där. På med tvätten. Hinner vi med det här nu? Oh my god, vad vill bebisen? Den vill ha en ny blöja, men herregud, vad svår du ska vara. Ta den. Jag måste slänga den här i. Vad fan händer nu? Är tvätten klar? Jag tror tvätten är klar. Vart ska jag lägga tvätten då? Oh shit, jag måste äta. Vart ska jag lägga tvätten då? Ät, ät. Öppna frykylen. Jag har bara 11 sekunder på mig. Men jag vet inte vart jag ska lägga tvätten sen. Oh my god. Du måste in i torktumlaren såklart. Ja, vad cool då. Ja, den var inte lätt ni. Vi får försöka igen. Börja med bebisen. Den ska ha sin nappflaska. Det löser vi fort nu. Fort ska det gå. På med vattnet. Nej, bort med den där. På med vattnet. Ta den. Fyll. Så. På med den. Nej, inte kasta. Varför kastar jag alltid för? Ta den. Ta den bebisen. Tack. Okej, okay. Nu ska vi se. Hur ska vi göra med tvätten här? Vi måste räkna nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vad ska den ha? Gröna med stjärnor. 6, vi behöver ett till klädesplagg sen. Grön med stjärnor, vart har vi den? Grön med stjärnor, grön med stjärnor. Där, där ja, sista klädesplagget. Var gömmer sig det sista klädesplagget någonstans? Hallå, där. Och nu måste jag verkligen äta. Oh. Fort nu, fort nu, fort nu. Lite bröd, lite bröd, lite bröd. Och det här. Kom igen nu, kom igen nu. Vi har det här, vi har det här. Så, där, så, dö. På med tvätten. Vad vill bebisen, vad vill bebisen? Nappen ja, nappen var det. Jävla konstig maskin som låter hur... Varför låter den så för? 10 sekunder där. Så. In med tvätten här. Oh my god, det här är stressigt. In med tvätten då, in med den då. Hur svårt kan det vara? Så. Så. Ja, det börjar bli jobbigt för magen nu. Dö. Kör den, sätt dig på toan. Okej, vad vill bebisen, vad vill bebisen? Och just den vill byta blöja.
det fixar vi. Ta den där. Sätt en 10 poängare. Ja då. Okej, vart? Nej. Där. Oh my god. Jag tappade nästan bort det här jävla pulvret. Ta det här. Vart är en ny blöja? Nya blöjor har vi här. På med den. På med dig. Där i. Vad vill den ha nu då? Mer välling eller? Mer välling vill den ha. Var har du... Oh, bra. Bra bebisen att du inte kastar iväg den för långt. För nu behöver jag inte diska den då. Kan bara fylla på. Så. Där. Så. I med lite välling. I med välling. Där. Så. Ta den här nappflaskan och var tyst, var nöjd. Var nöjd, var nöjd. Var nöjd nu. Yes. Åh jäklar, har ni prövat själva med att vara skitnödiga, behöva äta mat, göra tvätt och sen ta hand om den liten trög bebis samtidigt? Det är inte lätt. What? Nu har min bebis. Vad är det där? Kom med här bebisen. Du får visa var... Ah, här ska den vara. Lägg dig där i. Ja, du har en liten ny leksak där. Vad trevligt. Oh, what is this? Play. Oh nej, måste jag... Ah, jag gjorde det! Haha! Jag ska komma ihåg, alltså det är som memory. Om ni vill tillbaka till sängen, okej. Okay. Fixar det, fixar det. Och så tar du lite av ditt pulver så. Och sen så tar vi en liten ny blöja så. Och sen så lägger vi dig där. Så håller du käften så går jag och äter lite mat. Yeah! Skulle passa på att gå på toaletten också. Ner med ja, men jag trycker på ringen! Jag hatar när det där händer. För jag trycker på ringen. Och sen bara, nej du trycker inte på ringen. Åh. Trycker på ringen. Okej. Okay. Vad vill du nu bebisen? Jag tvättar mig inte om händerna men det är lugnt. Ska du till soffan? Vad fan ska du göra i soffan? Du är en bebis. Vad fan? Okej. Okej. Ligg där då. Du vill ha den gula med triangel. Okej, ta den. Den är det. Det är den. Var nöjd. Var glad. Lev lycklig i alla dina dagar. Nej, okej, nu vill du inte ha den längre. Vad vill du ha nu? Vad vill du ha nu? Du måste vara snabb med dina beslut. Okej, nu ska du till den här. Där. Nöjd eller... Nej, ska vi leka med den där? Jag måste springa och äta. Alltså, ledsen. Hörde du, lilla Jöns. Men jag måste faktiskt äta min mat också. Jag kan inte bara finnas där för dig hela tiden. Okej, nu måste vi memorera nu. Jävlar, vad bra jag är på mig. Oj, oj, oj. Den och, aha, jag tackar. Nej, men till mig, men vad snällt. Tack, tack. Åh, nej. Jag måste städa nu. Han, oh, nej, jag kastade iväg den på ungen. Det var inte meningen att kasta iväg. Men vad fan, jag kastade iväg dammsugaren på ungen hela tiden. Dammsuga då. Och vi får mer sekunder för varje grej vi dammsugar upp. Jag förstår. Ta bort det där, ta bort det där. Jag är en så bra mamma, jag svär. Och jag måste, jaha, jag måste orka med att... måste orka med också. Så jag måste göra kaffe sen. Okej, nu är det kritiskt här. Jag behöver kaffe. Oh my god, oh my god. Nej, jag måste ju... Oh, jag hade kaffe. Redan färdig. Tack för den. Här inne är det skitigt. Varför har jag lagt så mycket papper överallt för? Varför har jag satt massa lappar på väggen? Det makar ingen sens. Det fattas fortfarande lite skräp någonstans. Vart har jag missat skräp? Vad? Är du skräp? Nej, just det. Kaffe. Varför har jag ställt massa färdiga koppar kaffe över hela mitt hus för? Toaletten har jag inte ens varit inne i ju. Åh, här är det ju massa skit. Det fattas 5 skräp. Här! Jag gjorde det! Jag är bäst på att vara mamma och jag är bäst på att städa. Så att, så är det. Undrar vad det är som ska hända nu. Jag är skitnödig, jag måste gå på toaletten. Jag måste äta, jag måste gå på toaletten. Oh, va? What? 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 Nu kommer det jävla alien som ska ta min bebis. Nej, ni kan ta hon. Jag vill inte ha hon. Grön med röda stjärnor, grön med röda stjärnor, grön med röda stjärnor, grön med röda stjärnor. Vart är den gröna med röda stjärnor? Där. Jag vill sluta ta min bebis. Du, nu tog jag hans blöj... vad fan... Två, varför är det alien som vill ha min bebis för? Där är... Sluta! Okay, nu hänger du med mig, bebisen. Sluta bli kidnappad, okej? Okay? Hur svårt kan det vara? Lägg dig där i soffan och var tyst.
Så äter jag en bit mat här. Du vill att jag ska spela den här. Och jag måste gå skita. Jag är ledsen, jag måste skita först. Du får vänta. Okej? Nej, nu kommer de jävla... Sluta, sluta, sluta. Lägg dig ner. Vad vill du nu då? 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 Ny blöja, okej. Och så kommer det. De där. Sluta ta min bebis. Så. Vart har du den då? Ta den där. Nu måste jag gå och äta lite granna. Bli inte kidnappad av aliens vad du än gör medan jag är borta. Okej? Vad fan? Tillbaka i din spjälsäng. Så går jag och skiter. Okej? Bli inte kidnappad av bebis. Eller av aliens medan jag är borta. Okej? Men vad fan sa jag åt dig bebisen? Gå inte och bli kidnappad av aliens. Och vad gör du då? Jo, du blir kidnappad av aliens. Kom igen nu, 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 kom igen nu. Nej, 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 sluta upp. Nej, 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 sluta bli kidnappad av aliens. Jag måste skita. Okej? Och jag såg att du behövde en ny blöja, men jag måste skita. Jag måste ta hand om min kropp också. Herregud. Sluta. Vad fan vill ni åt min bebis för? Okej, och så lägger vi dig där. Och så tar vi den där. Och så kastar vi den där borta. Träffade jag? Bra. Vart fan har jag lagt? Nej, jag la den här inne. Åh, det här jävla pulvret. Är du nöjd? Snälla, var nöjd. Varför är du där? Så. Det var tur för vi hade ingen mer mat kvar. Så det kunde ha gått åt pipsvängen det där alltså. Det var visst alla utmaningar som fanns till Mother Simulator just nu. Men det verkar som att de som har gjort det här spelet alltså fortsätter att lägga ut nya banor lite när som. Så vi får se. De får ladda upp några fler banor, så kommer vi nog säkert komma tillbaka till det här spelet. Alltså det är så jävla konstigt spel. Men det var tyvärr allt som fanns för Mother Simulator och all tid som vi hade för Mother Simulator idag. Om du gillar Mother Simulator och vill se mer när det kommer fler banor, glöm då inte som vanligt att slå på den där lilla knappen, prenumerera om du inte redan gjort det, så hörs vi i nästa video. Ha det så bra och hej då! Jag kommer sakna bebisen. Vem var det som sa det? Vem var det som sa det?